Välkomna till Vi tar pulsen på. Idag ska vi ta pulsen på en alldeles borttappad grupp som gjorde sitt namn på 70-talet, som började tjäna pengar på 80-talet och som blev vilsna och desillusionerade på 90-talet. Jag talar om den grupp som kallas för ungdomar. För alla er som inte vet vad ungdomar betyder så är det lite mindre människor mellan 13 och 18 år, dålig hy, hett temperament, aldrig några pengar i plånboken, de pratar otydligt och ett allmänt rätt märkligt släkte. Nu finns det ju inte så många kvar av dem, men vi har, efter mycket stort detektivjobb, lyckats spåra upp några riktigt fina exemplar här i lilla Stallaholmen, längst ut på Selön. Så vi säger välkomna till Turid och Matilda, ungdomar på 60- och 70-talet! Mattias! Ungdom på 80-talet! Och Elin, ungdom på 90-talet! Hälsa alla våra gäster välkomna med en stor, varm applåd. Om vi börjar med er, Turid och Matilda. Hej på er! Peace, love and understanding! Ja, precis. Kan ni berätta lite om hur det var att vara ung på 60- och 70-talen? Vi ville så mycket! Framtiden låg uppe! Allt var en enda stor gemenskap. Ja, jag flyttade till ett makrobiotiskt kollektiv där bodde en massa likasinnade kamrater. Vi hade alla en stor sak gemensam. Solidariteten för förtryckta folket! Solidaritet! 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 Jag tror inte jag förstår riktigt. Synd att man bara glömde bort det, att ni inte tog större plats i historien. Men jag antar att det var lite vilse i pannkakan. Ja, vi går vidare till vår 80-tals ungdom, Mattias! Mattias? Morsning, korsning. Vilken läckra boots. Måste kosta skjortan, va? Vad ska jag göra på det och ståla? Gjorde klippet på börsen här veckan. Min aktie bara sköter dig den. Ursäkta mig, jag sitter lite tajt just nu. Måste ringa några samtal på min nya juppinalle. Med två ringsignaler. Och så börjar jag ha ekonomi snart. Och index och lagning. Så det är väl inte det. Det är väl inte det. Hallå? Ja, tjena. Ja, vilken stilig ung man. Synd att de försvann allihop med inflationen. Poppa! Då går vi över till vår 90-tals ungdom. Elin! Vart tog ni vägen egentligen? Ja, jag vet inte. De flesta av mina polers fastnade framför Nintendo och Gameboy. Och där sitter de väl ännu. Ja, jag har i alla fall inte sett röken av dem. Men dig då, Elin? Vad blev det av dig? Först blev jag en power girl, en spicy hot. Men sen blev jag bara, ja, en shopaholic liksom. Och en eftermiddag fastnade liksom mina buffalo-kängor inne på Åhlén. Ja, jag vet inte vad som hände med mig. Jag fick väl skära bort mig eller något. Ja, jag vet inte. Gud, så oerhört intressant. Ja, nu har vi då tagit pulsen på några riktigt fina exemplar här ikväll. Och jag tror att vi nu ska bli bjudna på en liten sångsnutt av dessa förtjusande varelser. Nej, inte den. Nej, inte den, en annan låt. Och ni får lyssna extra noga. För efter låten försvinner ungdomarna. Fort, fort. Bort, bort. Som frön för vinden. Men nästa vecka ska vi ta pulsen på åldringsvården. Var tog alla pensionärer vägen? Tack för ikväll och på återseende!